Välkommen tillbaka, det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom mer om ekvationer. i den här genomgången. Då. Och sen i spellistan så kommer ni även få alla uppgifter i det här avsnittet. Ja, även de som läser Matte 2 BC Books har ni den här i kapitel 5. Det handlar om andregårdsekvationer äh, fortfarande men äh, när det handlar om så här rotekvation som ni ser här i mitt exempel här då så har vi en hund, är en ekvation där den obekanta förekommer under ett ruttecken. Äh, då har man lite annat, äh, annat att gå till. Så, ska vi titta hur det går till. Så har vi till exempel om vi kan ta kvadraten av den här som de säger för att få bort äh, roten ur. Det ska vi göra även på andra sidan. Så har vi x adderat med två lika med x upphöjt till 2. Det ser ni nu att det, då har vi äh, andragradsekvation. Så att om jag ska subtrahera med x adderat med så gör jag också Ah, så jag sätter här med 2 också. såg inte det där. Sätter här med 2 också. Så får jag 0 här. Så har jag x upphöjd 2. Eh, minus x minus 2 är lika med 0. Eh, det finns två sätt att ni kan göra. Formella formel, äh, lösningsformel eller äh, kvadratkomplettering. Men jag har börjat på det här sättet nu så kan vi göra med lösningsformeln istället. Så vårt p, jag kan bara skriva här nu då, p är lika med negativ 1 och sen q är negativ 2. Så har vi x är lika med negativ och sen negativ 1. Det, det med 2. därmed två. Adderar med och subtraherar med. Exakt samma, negativ 1 dividerat med 2. Och på ytterligare 2 sätter vi negativ 2. Så har vi x är lika med en halv, det blir positiv plus minus ruten ur en fjärdedel plus 2. Så Om vi förlänger det med 4, förlänger vi med 4. så har vi x är lika med en halv plus minus ruten ur jag vill göra 8 och så blir det 9 fjärdedelar. Så har vi x är lika med 1 halv plus minus 3 halv. Som vi brukar göra. Vi har x, x sub 1 som är um, 4 dividerat med 2 blir det 2. Och x sub 2 har vi negativ 1. Negativ 2 dividerar med 2. Eh, Okej. Okay. Om vi ska kolla nu då. Eh, Vänsterled. Och högerled. Och har vi x är lika med 2. Så har vi. Eh, ruten ur 2. Plus 2. Är lika med 2. Så har vi 4. Kan vi fråga det? 4, roten ur 4 är 2, är lika med 2. Då är det legitimerad rot kanske. E, ska vi titta när x är negativ 1, så har vi roten ur negativ 1 är därmed 2, är lika med negativ 1. Så har vi 1 är inte lika med negativ 1. Så det betyder att den här kallar vi för falsk rot. E vad säger falsk-roten då? Ska titta. Sammanfattning, rotekohon kan lösas med hjälp av kvadrering. Kvadrering kan dock ge falska rötter lösningen. Så glöm inte att kontrola, kontrollera lösningen hela tiden. Som vi har gjort här. Det är lite jobbigare men vi, ni måste göra det. Ska vi titta några exempel då, om vi kan hitta till. Tar vi eh, A nu då, så har vi ruten ur 5x-1 lika med 7. Så tar vi kvadrat, kvadrat, så har vi 5x-1 är lika med 49. Och där har vi 1, där har vi 1, så har vi 5x är lika med 50. Det där har med 5, det där har med 5, så har vi x är lika med 10. Eh, vi har bara en rot, så vi antar att det är det, den roten som vi letar efter. Ska vi titta. Eh, vänsterled är lika med högerled ska det vara. Så har vi roten ur 5 multiplicerat med 10 minus 1 är lika med 7. Så har vi 49. Roten ur den är 7. är lika med 7. Det är det okej. Okay. Det här är vår rot. Så vi tittar på eh, B. Kanske det är det lite svårare. Hur ska veta b. Har vi ta b? Om vi tar minus x där, minus x där, så har vi rutan ur. 2 x minus 1 är lika med 2 minus x. Enklast för min del är att, ja, oh, man kan göra kanske, enklast för min del är att lösa ut den där med rutan ur så att det blir enklare för min del. Det finns en fråga sen, så häng med där och uh, se om man kan göra även att inte lösa ut uh, rutan ur. då. Ska vi titta? Lite senare. Eller vi kan göra här eh, på sidan här senare. Okej, okay, tar vi kvadrat där, kvadrat där, så har vi 2 x minus är lika med... Oj, det ska vara i parentes där. 4. Så det här är 4 subtraherrar med 2... Multiplicerar med 2x adderar med x och till 2. Det är en kvadreringsregel. Så här är 2x minus 1 är lika med 4 minus 4x adderar med x och till 2. Om vi tar minus 2x där då och minus 2x där. Och minus 4 där, minus 4 där. Och sen kastar jag allting ner då. Den här blir 0. Den här blir 0. Så har jag x upphöjt till 2. Minus 6x är lika med. Negativ 5. Om vi tar hälften av 6 då. Där har vi negativ 6 delad med 2 i kvadrat. Adderar vi också med negativ 6 dividerat med 2 i kvadrat. Kvadratkomplettering jag gör nu. Så har vi x-3 minus 3 istället i parentes i kvadrat. Hälften av 6 är 3 och det är negativt. Lika med... E, Vad fick, fick vi? Negativ 5 adderar med 9 blir det. Så har vi x minus 3, om vi tar rutan ur till båda nu då. Så har vi x minus 3 är lika med är det, det är positiv 4 är det 2. Plus minus 2. Eh, så har vi x är lika med 3 plus minus 2. Så har vi x1 som är 5 och x2 som är eh, 1. Sen vi skulle testa om, om vilken av dem som är, är rot så har jag 5. Om jag har x är 5 så har jag 5 där. Så har jag 10 där. Minus 1 där. Så blir det 9. 3. Plus 9. 1 3 är 5 plus 9. 5 3 är 8. Så det är inte det. Om vi tittar på 1 nu då, 1. Så har jag här 1 minus 1. 2 minus 1 menar jag. 2 minus 1. Och då ser man att du har den här. då, då. Rutan ur 1 är 1, så 1 plus 1 är 2. Då är det den här som är falsk rot. Så svaret egentligen är x är lika med 1. Falsk. Falsk Rot. Kanske inte så, så klart och tydligt vad jag gjorde, men hoppas att uh, ni kan pausa och studera lite. Eh, jag har sagt att jag skulle prova att göra inte lösa ut. Och då har jag 2 där då. Så har jag x. Jag löser här. Nej, första sidan här. x upp till 2 multiplicerar med 2. Multiplicerar med 2x minus 1. Och sen multiplicerar med första termen. Och sen roten ur 2x minus 1 i kvadrat eller lika med 4. Eh, och sen har vi x och 2. Addera med 2x. Rutan ur 2x minus 1. Addera med 2x minus 1. De tar varandra eller lika med 4. Så har vi x upphöjt till 2, och därmed 2x minus 1. Och därmed 2x, roten ur 2x minus 1 är lika med 4.